För i normala fall kommer det här vapnet ha ett väldigt långt tryck som kommer vara svårt att vänja sig vid. Eld! Wow! Och så ligger ni. Eld upphör. Lägg ifrån det vapnet. Ladda! Är det den eller den? Yes, den. Främre? Den. Som du har tummen på. Precis så. Ett skott. Eld! Eld! Eldupphör, jag tar vapen. Eld! Eldupphör, jag tar vapen. Markera. Ladda. Eld. Eldupphör, jag tar vapnet. Men hallå. Eld! Eldupphör, jag tar vapnet. Hej! Men jag träffa? Titta, det var ju nästan bullseye på mig. Tre där och där. En, två, tre, fyra. Eller? Ja. Okay. Vad tycker du? Det är jättekul. Det var roligt? Ja. Jag tyckte det var roligast med andra. Vad var det? 9 millimeter. Ja. Det var min grej. För den första, den var kändes så... Och så, då menar du, det kändes inte riktigt samma men, grej i kroppen. Nej, men den kändes ju i kroppen. Det var min absoluta favorit. Jag tyckte det var jättekul. Mm.